Man kan klämma det. Ja, och man kan säga fra. De kan vuxna. Av denna. Vi har skeker. Men jag får ta honom för denna. Seriöst. Kan man skrösta vattnet? Spela vad det gäller. Och så kan man följa sig bok och så slutar man. Inte få det inte bättre. Som vatten och dottern eller. Och så kan man få till dig och hjälpa dem upp. Och så kan man kanske sätta sig och tåsa lite eller där. Så jag det gott. Och jag ska ta med den lite. Och så får de börja spela efter. Eller. Jag tar så mycket att spela i världskoj. För iver till då. Spør jag vad det gäller. Av en vinner, eisen man är lärare eller så där. Så bara jag omständigt skickar, jag så att jag kan stå på det och så hvis jag står på det så kan man förvia och spela in och rena hjälpa dem. Vi att rena trösta dig, rena få dig att huxa om också Anna. Tåsa vid dig och vi där och ja, bara sitta här samvittar man lite. Så kan man låta det få fri, hvis jag vill få fri. Så låter det få fri. Låta det kanske få fri en löte. Sen kan man koppla låta det få fri en löte. Så det hjälpa tåsa vid dig och kanske kolla till vaxen eller också det. Alltså det är ju dra ringt om det inte vill ha hjälp men man kan hjälpa på er mat där alltså open lies bara vara för dig och just det hade stort list och bara vara en vin för dig. Vaxen. Jag gillar andra barn som är äldre. Jag gillar mina. Jag följer det där. Jag vet inte kvar. Jag följer det där i hötten. Jag följer det på någonstans. Jag följer det. Och i hjärtan. Beinen och i buken. Alltså, armen. För gasölt. Det ser man ska latkampa en från dagen hade jag. Det är det största som är till latkampa. Jag följde upp i hela någon. Jag följde det i hjärtan och i halva och i munnen och i ögonen och akostan. Alltså jag följde det. Det var ju så because then you grew up och var så skor. Jag följde Olsen. Okej, ja, det är snart. Jag hade organik, men som ofta så vill jag ha fri eller så. Och sen lägger sprit med organik så ta timmar och köra svärd eller så. Kan jag vara vuxen hvis det blir tätt?